Hej och välkomna till ett författarsamtal på Forum med Forus egen författare Ronny Lundin. Jag heter Lena Axedin och vi befinner oss nu på Bergman Center på Forö, som är ett center som finns här för att bevara och utveckla informationen om Bergman och hans konstnärliga verk. Och hit kommer människor från hela världen under sommarperioden. Vi har en konstant utställning och en fantastisk bio, och här sitter vi i ett bibliotek. Men vi ska prata om Ronny, och därför är det här en bra inspirationsplats. Men Ronny Lundin, du har skrivit 9 böcker om Fårö från 1300-tal upp till 1650 ungefär. Och jag tror att jag vet att vi är många som läser dina böcker här på Fårö. Och de är ju så spännande. Så jag tänker, Ronny, berätta lite om dig själv, din bakgrund och upprinnelsen till dina böcker. Tack så mycket. Jag är ju född på Fårö och uppvuxen här. Och sen, förutom en session i 20 år i Slite på Norra Gotland, så har jag bott här hela livet. Och det, alltid min hempunkt har varit Fårö. Det var där jag var hemma. Och jag har ju släkt härifrån sedan urminnes tider, så långt tillbaka man kan räkna, någonstans 1600-talet. Så längre kommer man inte. Mm. Och att jag skriver böcker, det är väl mycket beroende på att jag alltid varit intresserad av historia. Jag har ju varit läst historia på högskolan, så att jag har en filkand i historia. Mm. Och sen vill jag ju berätta lite grann om Fårös liv på Fårö, eller på Gotland överhuvudtaget. För det är lite bortglömt där mellan Valdemar Atterdag och nutid. Mm. Finns det inte så mycket skrivet om Fårö, i alla fall inte i bokform eller romanform. Så jag vill visa hur livet har utvecklats efter Atterdag och fram till våra dagar. Mm. Och då har den här släktserien kommit då med Hammarsman-serien. Med början någonstans 1370 och just nu är vi framme vid 1650. Det är 6 böcker i serien är det faktiskt. Eller 7 om man räknar med den moderna Hammarsman-skatt. Ja. Som är en skattplundrarbok, kan man säga. Ja. Just nu alltså. Mm. Du, Hammarsman nämner du. Och du kan väl visa den boken. Mm. Det är den här, det är min första roman. Det är där det börjar. 2010 kom den. Och den kom till på så sätt egentligen. Alltså jag har inte funderat på att skriva en bok. Men det var en kompis på högskolan som sa att ja, men du skriver så bra, du kan väl skriva en bok. Och ja, jag vet inte det, det är mycket jobb med det här. Men det mynnar ut att den här boken kom ut i alla fall. Och det tar några år innan den var färdig. Så 2010 kom den ut. Och sen vill ju folk ha mer när de fick läsa. Och vad handlar Hammarsman? Vem bor på Hammar? Vem bodde på Hammars? Ja, det kan man ju ta den här. Vi sitter på Bergman Center. Ja. Det är lite kul. Att, det kan man säga att det där var den tidens Ingmar Bergman. Ingmar Bergman kom till Fårö. Ja. Och han var ju rik, hade mycket pengar. Och han, som alla vet, han filmar så han är duster med Gud. Det är ju ganska vanligt. Mm. Ivar Hammarsman, han kom ju österifrån. Från Baltikum. Mm. Han hade med sig en massa pengar, han var rik. Och han hade sina duster med Gud. Och båda bodde vid Hammars. Ja. Jag känner ju inte, jag är inte mer skillnad med det, med likheten med det. Men det är ju lite kul att det. Ja. Du fortsätter med Hammarsman, det är inte bara en bok, utan han finns i bakgrunden hela tiden i alla dina böcker. Ja, för när han dör, den här Ivar Hammarsman, då blir han en byse, för han har ju betett sig som han inte får göra. Och byse, det är ett gotländskt väsen som blir bestraffad för sina ogärningar. Han har surat till sig jord falskt och han har hedat Gud och allting. Och då blir man en byse som är någonstans emellan levande och död, som ska bevaka sina, det han har snott till sig. Mm. Och det får ju ättlingarna inte annat känner dem av och verka för. Han kommer ju i bakgrunden och spökar för dem. Mm. Och ättlingarna, i alla dina böcker så är ju han grunden, fadern till alla människor, alla släkter som du bygger ihop sen i dina vidare böcker. Mm. Berätta vidare om... Ja, i början var det, skulle det bara bli en bok med meningen, men eftersom läsarna vill ha fler, vill ha en fortsättning, så fick jag fortsätta med dottern och barnbarnen och så vidare.
Och från, så det här blev en fiktiv släkthistoria kan man säga. Mm. Från att det var rena påhitt, eller som segna som Hammarsman är, han kommer från en segen. Till att nu på 1600-talet så har ju mer handfast fakta att gå efter. Ja. Den personen har funnits i verkligheten. Sen har jag gett dem liv. Ja. Och precis, du har gett dem liv. Och personerna är ju så autentiska. Och de är så... Vi vill gärna följa dem. För de är alla sådana personligheter. Och vi ser att du har en väldig förmåga till att gestalta och sätta dig in i personens liv och vardag här på Fårö. Det var ju fattigt, det var tufft att leva här, du var tvungen att... För att överleva så var du tvungen, du klarade dig själv med fiske och jakt. Mm. Och allt det här får du in i böckerna, så man lever verkligen med de här personerna. Mm. Du har en otrolig förmåga till att leva dig in i. Kan du förklara lite, hur har du fått det? Ja, det kan man undra. Det är väl mycket man har ju hört min farmor berätta när hon var ung och så här. Och de hade ju fattiga på den tiden. Hon var född 1903. Och på den tiden var det ju ändå fattig på Fårö. Ja. Man hade ju inga bilar, ingen el, ingenting. Så man fick ju klara sig med allting själv. Ja. Och då fick man ju ha självhushåll. Mm. Allting som man slaktat har man vara på. Fisket var jätteviktigt. Seljakten var viktig. Mm. Så det är ju, hon är kanske den sista generationen som har levt så här i hundratals år tillbaka i tiden. Ja. Och det har väl gjort att jag kan leva mig in i det här lite bättre. För jag har hört vad hon har berättat. Mm. Sen är ju, inlevelse är ju någonting som en författare måste ha. Mm. Man måste kunna leva sig in i det här. Ja. Och inte minst kvinnorna som jag vill föra fram. Mm. Flera av mina böcker har ju kvinnor huvudpersoner. Mm. Och det är ju det som jag har tänkt på mycket och också sagt till dig. Att det är, man ser att att du är van vid relationer med kvinnor. Och att du är bra på att gestalta det. Ja, jag är bra på relationer, vet jag inte. Jag är ju singel sedan många år tillbaka. Ja, men jag kan, du kan leva in. Jag kan leva in i deras liv. Det kan I känslor. Ja. Så jag har till och med ett lesbiskt par i en bok. Ja. Och det är ju, där fick jag fråga kvinnliga vänner till råds. Ja. Hur man skulle bära sig åt för att skildra ett lesbiskt förhållande. Ja, som då var jätteförbjudet. Det fanns inte helt enkelt. Det existerade inte. Men det var ju modigt att ta upp det i dina böcker. Ja, man vill ju förnya sig också. Man vill ha något nytt varje gång. Och det... Mm. Men det är både kärlek och det är barnafödande och det är överlevnad och det är jakt och det är fiske. Alltså all näring på den här tiden, de var ju tvungna att göra sina kläder av ullen och de gjorde skor av sälskinn. Mm. Och allting var de ju tvingade att göra själva. Ja, så var det ju. Jag tänker på säl och kutatavlan. Den brukar ju du och jag prata om. Ja, den finns ju med i mina böcker. Den är ju med i den här under Fårö simmel. Mm. Och det är ju verkligen hända sig. Den här kutatavlan finns ju i Fårö kyrka. Och den har inspirerat mig bland annat till att skriva den här boken. Och det är ju en 15 Fårebor som går på seljakt en februari dag. Och man går ju långt, långt ut, för det ska man göra för att få tag i selen. Det var då man fångar den. Mm. Och isflaket driver iväg och de är borta 14 dagar innan de landar någonstans i Östergötlands skärgård. Och alla tar sig hem igen, levande. Mm. Och då gjorde man den här tavlan som är tack för räddningen ungefär. Och den har varit väldigt inspirerad. Många har skrivit om den här förut. Ja. Och det här är min version av som hände. Den här, vad hände när man flyttar på ett isflak? Och när man blir inte ensam med 15 stycken och hur ska man överleva? Vad äter man? Ja, vad äter man? Man åt rått selkött och man drack selblod och is fick man suga på. Ja. Men alla kom hem och det sagt, och idag är det lite bättre om man tar sig över Östersjön, men de tog islaket. Mm. En fantastisk historia. Ja, det är det verkligen. Och där har jag fått med lite grann också om den här vundan att någon försöker ta liv av sig för att man ger upp ungefär. Och de hjälper varandra till att överleva. Mm, ja. Och sen så tänker jag också på kyrkans plats i livet för människorna då. Det var ju dit man gick av plikt. Det var dit man gick för att
skvallra och få information om vad som hade hänt i de olika släkterna. Så kyrkan var ju viktig, och du har ju skrivit en bok om en speciell präst, en känd präst. Ja. Spännande präst. Ja. Ja, jag skriver många präster. Ja, men, det har du. Och ungefär varannan är god och varannan är ond. Ja. Präster var ju som folk var som annars också. Ja. Så till exempel i Hammarsmans dotter så har jag en präst som hjälper den här unge mannen då för att han ska få utbildning. Mm. Så då hamnar han på Visbergs slott. Just och det är också en spännande sekvens med Erika Pommern och bröderna Trott bland annat. Så det är ju en grej av släkten hamnar på slottet då, eller i Visby. Mm. Men den du tänker på, det är den här, den himmelska fårahärden, min senaste bok som kom förra året. Ja, precis. Och Johan Berntsson, och det är också en tavla från Fårekyrkan. Ja. Om hans familj. Och den har jag fascinerat många. Många undrar, han har ju massor med barn på bilden här. Det ser man kanske inte i kameran här, men han har massor med barn och några har kors över sig. Det var hög barn och dödlighet. Ja. Och två fruar. Ja. Och det finns jättemycket skrivet om han. Så att, egentligen skulle det handla om släkten Hammars, men den här prästen tog över handen, för han har varit så speciell. Det, han ska ha varit en av de två värsta prästerna på Gotland genom tiderna. Ja. Alltså han var vid tinget 50-60 gånger och grälade med allt och alla, bråkade om allt och blev till sist avsatt. Mm. Och den här jag får mycket hjälp av Anders Johansson som skriver Heimdagar, den här historiska tidskriften. Mm. Och där han har hittat mycket grejer om han. Och jag har hittat en del också via Fåreböckerna. Jag tänker att Fåreborna har ju alltid varit ganska bestämda, ganska frejdiga, ett starkt folk. Mm. Och då få en präst som intrigerar hela tiden, det jag tror inte prästen har en chans. Nej, och det hade han väl inte riktigt. Han hade svårt, det hade han. Hade det är präster, två präster innan den här, vad heter han då? Han blev i alla fall, eller senare så sköt man efter han i kyrkan, för att han hade då avslöjat en vraklundring. Ja. Och då tog man helt enkelt och sköt ett skott efter, så han fick fly. Så han hamnade ner på Öja på södra Gotland, där han blev välkänd och ganska populär präst faktiskt. Mm. Det har hänt mycket dramatik här på Fåra. Det har gjort det, ja. Och gör fortfarande kanske. Ja, inte så mycket nu, kanske, men skeppsbrott var ganska vanligt. Och man fick ta vad som fanns, det var ett fattig bygd. Ja. Och kom ett skepp i land och det var överlevande, fick man ta hänsyn till det förstås. Men det hände ju att man slår ihjäl folk för att slippa vittnen. Ja. Och då kommer det ta allt. Sen reglerades det framöver också. Så framåt 1500-1600-talet så kom det ju, blev ju statsmakten starkare. Vi var ju danska på den tiden, fram till 1645. Och då blev ju statsmakten starkare och kunde bestämma mer. Att hur mycket fick man ta, skulle staten ha. Mm, precis. Men det hände väl långt innan att man lurade in skeppen med eldar och... Det har säkert hänt. Och plundra. Ja, det är inget vi vet säkert. Ute på Gotska Sandön. Gotska Sandön och Gottberg är ju ganska känd. Han har säger sig gjort så. Ja. Det var ett annat sätt att leva. Ja. Och där var Fåreborg också inblandad i på Sandön. Ja. Du, om vi går över till en annan bok, en annan genre som du har skrivit. Den heter Och Fårus jord blev till sten. Mm. Den är ju lite utanför. Där handlar det om arbetarna i stenbrottet i Klintsbro. Klintsbro och Norrsholmen. Ja. Det tror jag att vi har haft där. Precis. Ja. Och det här är ju en annan genre. Det handlar ju om arbetarnas krig för att överleva, för att få jobb och makten då som ligger hos arbetsgivaren. Ja. Och hur de fightas hela tiden. Mm. Berätta om den här boken. Den är väldigt spännande tycker jag. Ja, det här är ju en bok som hyllar de stenarbetarna på Fårö kan man säga. Mm. Jag fick en jättefin rubrik i Gotlands Tidningar bland annat om det där. Men, vad var rubriken? Han hyllar Fårö i sin nya bok tror jag stod. Ja. Fick en hel löpsedel. Men den här handlar ju om stenarbetarna på Fårö. Just det här att det kommer något helt nytt. Alltså man har levt på jordbruk och fiske i århundraden och det har inte hänt så mycket. Små förändringar. Mm. Och så kommer det plötsligt ett företag och säger vi ska bryta stenar, vi ska betala lön i pengar. Och det är något helt nytt. Först förstår man inte vad det är och många är misstänksamma. Andra säljer marken billigt för det är ju värdelös mark. Ja. Det växer ju ingenting på de här hedarna.
Och då börjar man bryta sten och det blir bra, man är glad man får lögn, men sen blir det här konflikterna, för det här är ju en tid när syndikalisterna var starka på Fårö, eller på Gotland. Mm. Stenbrotten på Gotland, norra Gotland, var ju väldigt mycket syndikalister. Mm. Och syndikalister hade ju ett annat sätt att agera än vad LO-förbunden hade, utan man strejkade för allting. Ja. Med all rätt ofta i och för sig. Mm. För att här vid Klintsbro till exempel så hade man ju en chef som var ganska hård. Klintsbro ligger ju här på Fårö. Ligger på Fårö, ja. Mm. Man kan, förr innan bryggan fanns korren riven under bryggan, men man kunde se det från färjan till och med. Mm. Och där jobbade man ju i 12 år ungefär. Det kunde vara upp till 40-50 man anställda. Man bröt med för hand. Och, Det var ett hårt arbete. Det var ett väldigt hårt arbete. Och dåligt betalt. Och man ville sänka lönerna. Man sänkte, det handlade ju akkord. Man sänkte akkorden och då blev det bråk oftast. Mm. Ja. Och de här männen slet ju ut sig. De slet ut sina kroppar. Mm. Var ett hårt arbete. Ja, en del dog på kuppen. Inte här på Fårö, men en blev blind efter en sprängningsolycka. Ja. Men då var man så solidarisk som man samlade ihop pengar till en, så han fick ju pengar. Och även bolaget gav sitt till också. Mm. Mm. Nej, men dina böcker spänner över Fårö och människor som lever, har bott och har älskat och levt på Fårö. Mm. Och också en industri som vi har haft. Och som sagt, vi är väldigt glada att du skriver. Och vi ser med nöje fram emot dina två. Du håller på med två nya böcker. Mm. Kan du säga någonting om dem? Ja, egentligen den här som är på gång nu, den är ju nästan klar. Den är ju egentligen den här som skulle handla, den här handlar om Hammarsläkten. Ja. Så det är en direkt fortsättning på den här. Och nu är det ju Hammarsläkten igen, som den bråkige Lars Hammar som bråkar mycket med prästen och huvudpersonen här. Ja. Och hur det gick för dem. En annan bok jag har på gång som jag just har börjat på, jag har inte alls kommit långt med den, det är ju att handla lite mer om Sören Norrby. Han var ju slottsherre på Visbergs slott. Ja. Och en väldigt stridbar person. Då går du in lite i en annan, då går du mera in mot Visby. Då var det Visby det handlade, det var inte mycket Fårö. Nej. Nej. Det finns en Fårösläkting Hammar kvar som finns med i bakgrunden. Ja. Men det handlar mycket om Norrby och Kristina Gyllenstierna, änkan efter hans riksförståndare Sten Sture. Mm. Och de hade ju haft ett kärleksförhållande, eller en viss relation. Mm. Och det kommer den boken att handla om i så fall. Så det är lite annat, men det är historiskt fortfarande, men det är lite annan. Ja. Ja. Och då är jag lite mer i Stockholm också. Ja, vad roligt. Och i Danmark till och med. Ja. Jag har varit det också. Du vidgar dig. Men det blir mycket, mycket mer sånt nu. Ja. Ja, men vad spännande, Ronny Lundin. Mm. Mm. Tack så mycket för den här pratstunden. Mm. Tack, och vi ser fram emot dina nya böcker. Mm. Tack.